Hej Leksand! Det här är programmet om Leksand och för Leksand. Och med bara goda nyheter. I dagens program får du träffa och lyssna till musikern Livet Nord från Siljansnäs. Lära dig hemmamassage. Bli fågelexpert med Staffan Müller. Få bok- och speltips. Och så blir det vackra bilder över Leksand inför den sommar som snart är här. Ja, varmt välkommen. Först ska vi till Erkers möbler i Siljansnäs. Valde plats för att spela in det här inslaget för er, den här musiken, så tyckte jag att här i Siljansnäs, där jag numera bor sedan 3 år, så kunde väl ingen plats vara bättre än Erkers möbler, där man gör Leksandstolen sedan ungefär 100 år tillbaka. Här finns massor av trä, vi är just nu nere i själva fabriken här, där stolarna tillverkas. Och mycket trä och sten. Min fiolen trivs jättebra här nere. För ett år sedan så hade jag konsert en våning upp där stolarna säljs. Där de är i färdigt skick med en trio som jag hade. Och ja, då kom jag i kontakt med Erkers möbler här. Jag valde att spela för er en låt som heter Midsommartrall. Som jag tyckte kunde passa extra bra nu. Vi längtar lite efter sommaren och folkmusiken var någonting som jag upptäckte för ungefär 25 år sedan. Det kanske inte är den jag håller på med mest, men den ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Så det känns fantastiskt fint att få ha flyttat hit i det här, ja, där folkmusiken verkligen lever och frodas och förs vidare. Den här låten då, som heter Midsommartrall, det var den första folklåten som jag skrev faktiskt, när jag precis hade upptäckt folkmusiken. Jag tyckte det kunde passa bra. Ja, och musiken, det finns sån kraft i den. Så jag vill verkligen inspirera er till att lyssna på mycket musik. Även om jag kanske inte kan höra så mycket live just nu, så är det ju faktiskt väldigt många av mina kollegor och vänner som också streamar sina konserter. Så det finns på internet och det finns inspelningar och det finns så mycket fantastisk musik och lyssna på. Så passa på, njut och känn kraften och inspirationen av musiken. Och jag skulle vilja önska er, alla som tittar på det här, en fantastisk sommar. Den börjar närma sig.
Det blir varmare och det blir ljusare för varje kväll. Så ta vara på sommaren och ta hand om varandra. Vi har lite speciella tider just nu, men ta hand om varandra. Kram, kram. Ha det så fint. Åh, vad vackert! Vi flyger vidare från Siljansnäs och landar vid Limsjön. Idag ska vi prata om steglitz, en otroligt vacker fågel som finns just i den här dungen. Jag har gått runt Limsjön kanske 10 gånger i vår och hängt in 13 olika steglitzer som bor på olika ställen runt sjön. Gick jag för 5 år sedan så hade jag 0 steglitz, så det är en nykomling i vår fauna i Leksand. Och varför steglitzen trivs just här? Det beror på att det är mycket undervegetation, mycket fröställningar på de örter som växer här. Och fröställningarna är kvar under vintern och därför kan steglitzen övervintra här och överleva här. Och på sommaren hittar de alltid föda, så att då är det inga bekymmer för dem. Men just solindränkta, snåriga marker är perfekt för steglitzen. Lyssna på steglitzen nu. Den är bara 20 meter från oss. Den har vad man säger ett onomapoetiskt namn. Steglitz, steglitz, säger den. Lyssna. Ja, hur hittar man steglitzen kring Limsjön? Det är precis som en bofinken. Jag gillar de här buskagen som finns runt Limsjön. Och bara lyssna och lyssna efter steglitz, steglitz. Så kanske du får se den. En otroligt färggrann fågel. Hej Leksand. Nu vill jag rekommendera en helt ny författare på svenska. Delia Owens, Där kräftorna sjunger. Det har blivit internationell succé över hela världen. Årets mest sålda bok i USA 2019 blev det. Det är en oförglömlig berättelse om naturens krafter och ensamhetens pris. Kaia Clark handlar om, som lever ensam och i samspel med naturen utom en liten stad i North Carolina. Byborna kallar henne för träskflickan och har i många år spridit elaka rykten om henne. När en stilig quarterback i amerikansk fotboll hittas död i våtmarken blir hon därför omedelbart anklagad och misstänkt och en mordutredning inleds. Men Kaia är långt ifrån den obildade enstörning som alla tror och snart uppdagas sanningen om hennes liv. Det här är Kräftorna sjunger av Delia Owens, som är den mest säljande boken i USA. Den har blivit internationellt älskad av läsare över hela världen. Hej Leksand! Idag tänkte vi prata lite om naturlig hudvård. Du vet att huden, det är ju kroppens största organ. Och det är alltså jätteviktigt att tänka på vad man smörjer in den med. Allting går ju in i kroppen utav det. Så idag tänkte vi gå igenom lite grann vad man kan göra och vinterstäda sin hud med lite peeling, en ansiktsmask. Och även kan du göra det på kroppen för att kunna också få en finare solbränna när solen nu tittar fram. Då har jag fått äran att lägga en ansiktsmask på Karin här. Och det är en fuktgivande ansiktsmask för en mogen hud. Den här går ner på djupet och den fuktar. En superbra fuktmask, ekologisk, naturlig hudvård från Maria Åkerberg. Den här ska sitta i ungefär 20 minuter, men man kan också sova med den för bästa resultat. Så då tvättar man av den enkelt på morgonen. Tänk på att efter du har tvättat av den här att du tillsätter huden med en dagkräm eller ett serum, ansiktsvatten. Så att man tillsätter något efteråt också. Och glöm givetvis inte solskyddsfaktorn nu när vi börjar närma oss sommaren. Då var vi klara för idag. Tack och hej Leksand! Hej Leksand! Tjena, tjena på dig! Hej på dig! Nu ska vi ta och titta på någonting man kan sitta och pyssla med. Antingen på egen hand eller tillsammans. Ett pussel. Och min favorit, det är pussel från Van Hasten. Tecknade motiv. Allens kluriga små detaljer
och alldeles lagom kanske med ett 1000-bitars pussel. Och till det, om man har trångt där hemma och har kanske köksbordet enda ställe att sitta, så kan man komplettera med en pusselmatta. En matta som man rullar ut på bordet, bygger sitt pussel och kan rulla ihop när man nu måste duka fram för lunch. Så, häng med så går och sätter upp det här på ett bord, ska ni få se. Linus! Hörru grabben! Kan du komma och hjälpa mig? Gå ifrån den där tvn nu. Kom och hjälp mig och bygg lite pussel istället. Var lite social med mig här nu. Yes, jag kommer hjälpa dig. Bra. Det här, jag går bet. Jag har fått ihop några ytor här, så här. Men du måste hjälpa mig. Men det här, håll med om att det är ett roligt motiv det här. Ja, de här är roliga. Ja, mycket detaljer. Men man, liksom, man får färdigt det, man kan titta liksom. Skitroliga, skitroliga bilder. Men nu får jag hugga in här. Yes, just hjälpa dig. Så kan man ju med många olika teorier eller liksom tekniker menar hur man bygger det här. Men många kan bygga med ramen först så här och sen försöker man, vi kör lite hip som happ bygga här idag. Så där. Och det här kan man ju sitta och göra lite då och då på egen hand. Man kan ha det liggandes framme kanske hela tiden så här. Och man går dit och sätter sig en timme eller två och lägger dit någon bit. Man får med sig sin bästa son här och kan också bygga någon bit istället för att sitta framför den här tvn och uggla hela dagarna. Och sen, det fiffiga med det här, vi bygger ju det här på en pusselmatta här. Så här. Och är det så att man har ett trångbord och man måste få lite krubb i kistan, då kan man ta och rulla ihop det här. Och då finns det en liten pappershylsa. Då är det så fiffigt. Då lägger man upp den här duken. Du får gärna hjälpa mig lite. Så, och sen rullar vi försiktigt här. Spannar ut det lite så här. Så kan man rulla ihop sitt pussel så här. Ta-da! Ta-da-da-da! Så! Så, färdigdukat. Då kan man käka lite lunch du. Jajamän. Men sen, fram tillbaks med det här. Rullar ut det lite försiktigt så här. Och där kommer de! Kolla! Här ligger de snyggt och prydligt. Sådär. Här är det bara fortsätta bygga. Ja, smart. Ja. Vad tyckte du om det här då? Ja, det är en riktigt bra idé. Ja, toppen. Hej då! Så här känner vi oss. Lite till mans. Så här års. Man känner sig lite nästintill vissen. Men då kan man få lite hjälp. Det är så de här tiden att man kanske får tid över och då kan man bry sig om varann lite. Till exempel krukväxterna då kan man bry sig om. Alla har vi en orkidé hemma som kanske ser ut på det här viset. Den behöver lite omsorg och hjälp för att få lite ny energi och så. Det vi gör då det är att vi använder oss av en ny kompost. Det heter orkidéjord. Det är egentligen bara bark och fibertorv. Det är inte så mycket mer. Men det är väldigt bra för en orkidé. Det är det som den behöver. Den ska vara genomsläppligt och fint. Det jag gör då är att jag sätter i den här i en ny kruka. Man lägger lite nytt i botten. Vi tar med alla rötterna. Och låter det ramla ner på sidan om. Nu ska det hända saker. Nu pignar vi på oss här. Både vi och orkidén. Och speciellt om man får lite vatten också. Då gör jag så att jag doppar ner den en gång. Och låter det rinna av. Den får inte stå i vatten. Men den kan stå så här nu. Ett bra tag. Och kvickna till. Och så kommer det nytt. Och sen så får han lite nytt liv. För det passar bra till våren. Fängelsedirektören till den nya vakten. Tror du kan handskas med de här besvärliga fångarna? Ja visst. Lita på mig.
Om det inte sköter sig så åker det ut. Har du märkt hur det grönskar där ute? Hela landskapet håller på att ställa om. Förbereder sig. Den är snart här. Sommaren. Längtar man. Nu ska vi på massagekurs. Välkommen till mig i Brömsgården. Jag jobbar med hälsa, behandling, akupunktur och naprapati. Och jag jobbar också med undervisning. Idag ska jag lära ut några grepp, enkla massagegrepp. 3 stycken. Och jag har Bitta här som kund. Så jag börjar med att ha stora, mjuka, varma händer som är närvarande och tunga. Och jag mjukar upp och får igång cirkulationen med effleurage som det heter. Några strykningar. Man vill ju att cirkulationen ska vara igång så att syre och blod cirkulerar så att det inte blir några blockeringar. Och blir det fritt flöde, då kan man tänka klart. Axlarna är mjuka och tankarna är mjuka. Jag fortsätter upp i nacken. Strykningar. Och jag fortsätter upp vid skallbasen. Tar jag ett djupare grepp när jag använder fingrarna och gör cirkelrörelser. Jag har händerna på kunden hela tiden och jag fortsätter med det här greppet, cirkelrörelsegreppet upp i nacken. Jag kan använda båda händerna samtidigt. Jag kan också stödja med ena handen och ta en sida i taget. Hur känns det, Bitta? Sen fokuserar jag på att göra de här cirkelrörelserna i skallbasen där vi har många muskelfästen. Och jag fortsätter upp och masserar skalpen. Om du är själv hemma och inte har någon som kan massera dig, så kan du massera dig själv. Om jag visar på mig själv, så gör jag de här strykningarna på axlarna. Jag stryker upp i nacken, nerifrån och upp.
och jag jobbar i skalpen. Sen börjar jag om och gör den här cirkelrörelserna på axlarna, upp i nacken, på båda sidorna. Och här känns det bra att ta båda sidorna samtidigt. Och sen masserar jag i skalpen. Det finns mycket vi kan göra själva, bland annat en kortare massage. Det kan räcka med 5-10 minuter. Och varje dag kan du göra det här. Och det är också ett sätt att bli medveten om sin kropp och hur man mår. Och man kanske är lite mer spänd på vissa ställen. Det är lätt att man sätter känslor och tankar på axlarna. Och det är lätt att man får ont i huvudet eller har svårt att sova. Och då kan den här självmassagen, eller att vi hjälper varandra att massera, hjälpa. Du ökar på cirkulationen. Du blir lugnare, du blir tyngre. Det är bra om du har det varmt i rummet. Och du kommer i kontakt med dig själv på ett fint sätt. Det ska kännas välbehagligt, det ska inte göra ont och det ska heller inte vara för löst. Utan det ska bli en mjuk och stadig beröring som ökar cirkulationen av blod och syre. Vad händer om man kör på en älg? Det blir mus! Välkommen till Årkilens fårgård. Här föder vi upp lite lamm då. Ungefär, nu är år 80 stycken. Och nu är det vår och börjar bli lite varmt ute. Så nu är det dags för dem att ta sig ut för första gången. Och det är en spännande upplevelse både för dem och för oss. För man vet aldrig riktigt hur de reagerar. Men det vi vet är att tackorna kommer att ha otroligt bråttom ut. Och sen hänger lammorna på dem. Ja, vi kanske ska ha en liten språkskola för fåren pratar faktiskt med varann. Man kan ju tycka att det är ett sammelsurium av ljud. Men det är faktiskt så att varje tacka hon har speciella ljud just för sina lamm. Och det är så att här inne går det ju 15-20 tackor ungefär. Och när de ropar, då springer deras lamm fram till dem och inget annat lamm reagerar överhuvudtaget. Men för oss låter ljudet precis som vilket ljud som helst. Det finns ingen skillnad på dem i våra öron. Men ändå finns det ju tydligt en markant skillnad som gör att lammet reagerar. Och det där börjar redan precis när lammet föds. Då kan man höra tackan knorra lite grann. Nästan lite fågelläte. Och det där de söker kontakt med lammet. Sen kan man ju höra också att man, i sagan där säger man ju bä, bara fåret. Och det är sällan fåret säger bä, utan ofta är de väldigt högljudda tackorna. Och det beror ju på att de vill någonting med oss. De är hungriga. Och framförallt när man ger dem kraftfoder som vi gör nu under digivningen då, så känner de igen oss på 50 meters avstånd och kanske bilen på 100 meters avstånd. Och då ökas det som en ocean av ljud. Och då vet man att då är det bara att skynda sig att ge dem mat. För då blir det lugnt på en gång alltså. Har de väl fått sin mat, då blir det dödstyst. För då äter de bara. Då hör man hur de bara tuggar. De är ju också uppmärksamma på störningar. Alltså kommer det någon person som de inte känner. Eller en hund som de inte känner. Så då hör man att nu är det någon oro i gruppen så att säga. Då låter de också. Och de går ju aldrig fram till någon som de inte känner igen, utan då håller de sig undan. Ja, nu börjar det dra ihop så här till uttåg ur det hus de har bott i ända sedan i höstas då. Och de vet om att det är dags att gå ut, för de har märkt att vi håller på med saker runt omkring här. Och att vi har satt upp grindar och sånt där, så nu vet de att nu kommer det att hända någonting. Så nu höjer vi ambitionsnivån ännu lite högre. Har du någon ull? Ja, kära barn, jag har säcken full. Hellas rock åt far och söndags kjol åt mor. Och två par strumpor och lille bror. Tre, två, en.
Vi ska avsluta där vi började. Med livet nord och vacker musik. Ta hand om dig. Gör det bästa av dagen. Vi ses igen, hoppas jag. Hej Leksand! Hjärtat av Leksand. Hej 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 Leksand.